Överhuvudtaget Peugeot 205 är ju en intressant företeelse. Byggdes i 5 miljoner exemplar under en väldig massa år från 84 till 99. GTI slutar man med 94. Och det här är en bil som har gått långt, 28 000 mil, men det är fortfarande originallack på större delen av bilen. Och den har det fina tilläggsnamnet då Monte Carlo. Och det har gjort den i alla fall internationellt sett mycket mer eftertraktad. Men det var en svensk företeelse. Svenska generalagenten hittade på lite olika modellserier för sina annonskampanjer. Och satte i, ni ser att det är lite färgglatt på sidolisten bakom framför bakhjulet. Den här bilen då fick lite annan dekor, annan växelspaksknopp, lite dekaler och tilläggsnamnet. En annan klädsel. Ja, annan klädsel också. Men detta är ju ändå en, ska vi säga, en modernare form av badge engineering. Ja. Och som då gjordes av bara lilla Sverige. Ja, för Sverige. Vår lilla marknad. Mm. De har blivit populära utomlands också, att samlare utomlands och skapar upp de här små svenska. Framförallt utomlands verkar det som, och synnerhet de franska entusiasterna. Mm. Det är ju jättelustigt att den här, för de skriver det, Le Marché Suédois till exempel, som de här bilarna Monte Carlo och Le Mans och vad heter den andra sport? Det var ju saker som man gjorde i Sverige. Det var ju ett klistermärke bak som stod Monte Carlo på. Man gjorde det året då, 90-91, tre olika versioner. En hette Le Mans och hade också då lite andra detaljer. Och sen var det en enklare som hette Classic Sport. Men alla var GTI-er. Och det som är extra kul tycker jag med den här bilen, det var ju att den var ju vassare än Golf GTI. Den kom ett par år efter Golf GTI som ett svar och var betydligt billigare. Så det betraktades ju som en riktig busbil på sin tid. Den var ju tid. Lättare också. Ja, och lättare, va? GTI-märken är gröna. Ja. Och röda. Plus är det 1,9. Det värsta. Ja, det var 1,9. Ja, precis. Och motorn ökade efterhand och slutet 80-talet där så blev det 1,9 och sen så småningom då som denna har 130 eller 120 hästar. Ja. Ja. Jag tror att den här träväxelspaken, det var en liten vinkning, en liten hommage till den Le Mans-resan de hade just då, som hette 905, den som övrigt vann något år senare. Den hade just en träväxelspak. Ja. Den är också välvara, de flesta sådana tycker jag brukar se. Den här bilen har ju, instrumentklustret gick ju sönder, 27 000 mil. 27 och 9, så fick han byta det. Alltså 19 på. Den kostade 80 000 när den var ny. Och för att ha gått så pass långt är det ovanligt fint exemplar. Och det är ett internationellt samlarintresse. Så den här kan sticka iväg i pris. Jätteintressant att se vad som händer där. Ja, det här blir en sån man verkligen blir. Ja, vet du, är det här en termometer liksom? Ja.